frid. Det är inte varje ord eller tanke som kommer i min hjärna så här plötsligt ska jag uttala det. För om jag uttalar ordet, jag kan inte dra det tillbaka. Ibland skickar man ett sms eller någonting på WhatsApp till exempel. Eller nu är den efter sista uppdatering i iPhone. Om du skickar ett sms eller MMS eller message, iPhone message, du kan dra det tillbaka. Tidigare kunde man inte dra tillbaka. Men det ordet som du går från din mun, du kan inte dra tillbaka. Det kommer ha sin verkan. Om det är positiv inverkan eller negativ. Vi måste tänka innan vi säger ord. Annars vad är det akel? Akel betyder att man, det betyder att man har så här för att man ska granska innan man kasta ord. För varenda ord du uttalar från din mun, du är ansvarig för det. I det här dunia och i akhira. Nästa livet kommer Allah fråga dig vartenda ord du uttalar dig. Var det nödvändigt? Var det snällt? Har det lett till någon positiv påverkan? Innan vi säger ord ska vi alltid tänka på ordet think. Think på engelska. Think, tänk, think, tänk. T, is it true? Är det sant? H, is it helpful? Hjälper det som du säger? I, is it inspiring? Inspirerande? Gör det någon inspirerande verkan? M, is it necessary? Är det nödvändigt att säga det nu i det här sammanhanget? Och den sista K, is it kind? Är det snällt? För du vill inte, du vill, du, är det om din mening med att uttala ord är att göra till positiv förändring, då måste du säga på en snällt sätt. Annars, den andra kommer inte acceptera. Ja, varför säger jag det här? För ibland vissa människor som är jättefina människor, de skriver någon kommentar om någon person. Det här kommentar skadar personen som du har skrivit till. Jag ger ett exempel. Igår dog en stor alim, Sheikh al-Qaradawi rahmatullah alayh. Många människor, han är mycket uppskattad alim i hela världen. Han är känd, han har jobbat hela sitt liv för islam och för människor. Oavsett om vi har olika åsikter eller vi inte tillhör hans skola. Men han är ändå, han är en fin människa som har hjälpt människor som har jobbat för det goda hela sitt liv. Om du har någon annan åsikt än det som han har, du kan också skriva en bok om det. Men han dog, den här stora alim, 96 år. Och många människor älskar honom och uppskattar honom väldigt mycket i hela världen. Okej, man lade hans bilder på Facebook och skrev må Allah vara barmhärtig över honom. Allah yarham. Då kommer en bror, en jättefin bror, och du skriver han är så, han är så, han är så. Är det nödvändigt att säga det? Vad hjälper det till? Du har skadat din bror, för han har varit ledsen sedan igår på grund av din kommentar. Allah kommer fråga dig, varför har du skrivit sin kommentar? Det här är inte amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Absolut inte. Det här är shaitan som gjorde en tanke i din hjärna. Du tänkte inte på det, och shaitan talade via din tunga eller via dina fingrar. Och det gör shaitan. Du kan inte säga att shaitan kan inte göra så på mig. Nej, gå till Koran och läs vad shaitan kan göra. Var snälla mot varandra. Respektera din bror. Respektera varandra. Vill du säga någon tanke, skriv din tanke. Men gör inte så dumma saker. Förlåt att jag säger det, men jag tycker om er. Det är därför jag säger såna ord. Ni är mina kära, närmaste fina människor. Ni är mycket finare än mig. Men ändå måste jag säga det för att hjälpa er. Det är inte vänt mot någon person. Nej, det är nasiha. Ett råd till alla.
Må Allah subhanahu wa ta'ala välsigna er allihopa. Må Allah vara mäktig över sheikhen al-Qardawi och alla ulema. Må Allah subhanahu wa ta'ala befria de ulema som sitter i fängelse. Allahumma amin. Salamu alaikum.